Pity pump pump. Yeah, there he is. Pappa, är vi fattiga? Vi arbetar. Arbetare är per definition fattig. Lägg av! Jag måste gå igen. Vänta lite. Var är mamma? Hon kommer snart. Kan inte vi gå nu? Dribbla inte bort korten nu. Du kan ju förlora jäntan. Fattar du inte det? Men det finns ett land som har utrotat fattigdomen. Kuba. Så litet. Ja, stort. Här. Du ser glad ut. Jag är glad. Du, vänta. Jag kommer aldrig lämna dig. Vi ska fixa det här.